Umgänget med andra stoppas när ens partner får ett sjukdomsbesked. Det blir helt tyst. Man är inte intressant längre. Jag blev lite av en surkärring. Jag kunde gå upp på mitt rum och stortjuta en halvtimme. Sen gå ner, klappa på axeln. Det var alltid jag som fick krypa till korset. Ja, vi slogs ju inte, men vi slogs med käften. Jag vill bort från detta, slippa detta. Jag önskar inte att han ska dö, men ibland kan jag tänka att det skulle vara skönt. Jag önskar befrielse. Välkommen till Bräcke projekt i Nöd och Lust och vårt samtal om våld, övergrepp och kränkningar. Jag som pratar nu heter Lisa Schelde, jag är socionom och arbetar som projektledare i det här projektet som finansieras av Allmänna arvsfonden. Vårt projekt vänder sig till personer över 65 år som vårdar sin partner i hemmet. Det övergripande målet för oss i projektet är att förebygga psykisk ohälsa. Vi har fokus på tre olika områden som anhöriga själva har sagt att vi saknar stöd inom. Det opratade, beröring samt våld, övergrepp och kränkningar. Jag heter Helena Holmberg. Jag är sjuksköterska och jobbar som projektmedarbetare i projektet. 75% av omsorgen i hemmet ges av anhöriga. Och kommunerna är skyldiga att bedriva anhörigstöd. Men stödet ser olika ut i olika delar av landet. Många anhöriga kan därför sakna stöd eller inte veta var man ska söka stödet. Och flera av de anhöriga som vårdar sin partner är dessutom själva sjuka eller har sviktande hälsa på något sätt. I vårt projekt vill vi lyfta anhörigas situation, skapa ett stöd som är anpassat för den anhöriga och som ska stärka dig som är anhörig och vara ett verktyg för den som möter anhöriga. För att säkerställa att vi hamnar rätt i projektet så utformar vi det här stödet tillsammans med målgruppen. Stödet då, det består av ett antal filmer med tillhörande samtalsmaterial och en handledning. Detta kan användas i anhöriggrupper eller individuella samtal med anhöriga. Våld, övergrepp och kränkningar, det angår inte mig, eller? Det är rubriken som vi har satt på den här föreläsningen. Och det är även den reaktionen vi har fått när vi har lyft det här ämnet med anhöriga. Våld i nära relation bland äldre är något som inte uppmärksammas och pratas om särskilt mycket i samhället. Och det kan vara att det kanske är därför att det är få som kan relatera till ämnet. Och det finns också väldigt lite forskning kring ämnet våld mot äldre. När vi har försökt att ta reda på hur vanligt det är att våld förekommer i en relation där en partner är anhörigvårdare har vi sökt forskning i ämnet. Och vår bild är att det är väldigt bristfällig forskning inom ämnet våld överhuvudtaget. Och det är väldigt svårt att hitta det som finns. Och det här bekräftas också av forskare som vi har haft kontakt med. Vid flera tillfällen så leder våra sökningar tillbaka till forskning på 80-90-talet och i länder som Japan och USA. Dock ser vi att slutsatserna i den äldre forskningen och vad de kommer fram till kan vara aktuell även idag. Forskningen visar att ju större hjälpbehov den ena partnern har, och isär om det finns en kognitiv svikt, som exempelvis demens, så ökar risken att utsättas för våld. Att vara anhörigvårdare i sig kan också öka risken för våld, övergrepp och kränkningar, att det sker inom relationen. En sammanställning från NKA visar att risken ökar om det sociala nätverket begränsats. Med oss idag har vi Camilla Limsjö, kurator vid minnesmottagningen på Linköpings universitetssjukhus. Och Margareta, som själv har erfarenhet av att vårda sin partner. På slutet av föreläsningen kommer vi visa en stillbild med kontaktuppgifter dit du som känner igen dig i det vi pratar om idag kan vända dig för att få hjälp och råd och stöd. Och vi kommer även visa kontaktuppgifter till Helena och mig
Och vi uppskattar att du hör av dig. Kära Margareta. Det är så sorgligt att det kunde bli så här. Varför ska man bli så arg på något som personen inte rår över att han gör? Så svårt att låta bli när man vill det ska vara annorlunda. Jag vill inte överge. Jag vill orka ta hand om. Men det är så svårt. Orka inte vara trevlig. Speciellt inte när jag är trött. Vill ju egentligen gråta. Men kan inte. Jag heter Margareta och jag delar med mig av mina dagboksanteckningar och min egen berättelse från den tid jag levde tillsammans med min man, som numera är avliden. Camilla, kan du berätta lite om vad våld egentligen är? Det finns ju olika definitioner för vad våld är, och de tänker inte jag gå in på här. Det kan man läsa och googla, utan jag tänker att våld är när man utsätter någon annan för antingen fysisk våld, alltså med knuff eller nyp eller att man slår, eller psykiskt, att man behandlar någon otrevligt, eller att man inte ger någon den vård och omsorg som den skulle behöva, att man kanske inte ger någon rollator som den behöver, att man väntar med att hjälpa någon att gå på toaletten och så. Och när man gör de här sakerna för att man är arg eller frustrerad eller vill straffa, det är våld för mig. Är det tydligt vart de gränserna går? Nej, det är inte tydligt. Varför är det otydligt? Vad gör det otydligt? Därför att ingen vill se sig själv som någon som misshandlar någon annan, varken fysiskt eller psykiskt. Och när det är funktionsnedsättningar eller sjukdomar inblandade så blir den här gränsdragningen ännu svårare. Ofta när vi tänker våld så ser vi någon okänd person framför oss som slår någon besinningslöst, att det är våld. Men den vanligaste när det handlar om människor i relationer där det är funktionsnedsättningar eller sjukdomar inblandad, det är mer knuffar, nyps, att man tar för hårt i överarmarna. Man ska kanske hjälpa någon från rullstol till toalett och man tar hårdare än vad man behöver och så. Så det är svårdefinierbart. Det är liksom en förskjutning i att man orkar inte vara så mjuk i de här omvårdande situationerna som man egentligen skulle vilja. Så ofta känner man det själv, skulle jag vilja säga, att det här blev inte bra. Det här blev inte som jag skulle vilja. Och då är det ju en gråzon där någonstans. Mm. Som ofta är skamfylld för oss när vi gör det. När vi har gjort det. Oavsett om det är mot barn eller partners eller vårdtagare eller vad det är vi gör det emot. Så känner vi ofta själva när vi har gjort hårdare och inte på ett sätt vi är stolta över själva. Ja, det är samma att man använder rösten också på fel vis. Att det här gjorde jag. Det här att man var så hård och arg och skrek. Nej, jag skrek. Alltså, det kan jag också känna att jag gick över gränsen. Fast jag visste ju det, men jag gjorde det ändå. Och det var jättesvårt att sätta stopp på min röst. Det var jättesvårt att hantera sig själv. För man är... Ja, man är för trött också, tror jag. Och så, man vill inte vara med om den här situationen. Man vill inte ha den här människan bredvid sig som inte är den han var en gång. Reflekterade du över det i stunden? Eller? Ja, jag tror att det var nog inte bara jag själv, utan det var ju mina nära och kära vänner och omgivningen. Att du får inte vara så arg på din man. Du ser, han ser ut som en rädd hund. Liksom, så, oj, gör han liksom. Så jag fick ju mycket omgivningens reaktioner också på hur jag var faktiskt. För att kanske försöka dämpa mig. Men jag kunde inte dämpa mig ändå. Det där kan jag känna idag. Att även fast jag får de här råden så jag blev inte så snäll ändå. Även fast jag ville. Det var jättesvårt. Tyvärr.
Jag tänker också utifrån de samtal som vi har haft med anhöriga i projektet. Så just det här med vad våld är, så har man ju svårt att identifiera sig med de riskerna som vi vet finns. Men det är väldigt svårt att se att man själv befinner sig där liksom. Och just det här att gå över gränsen som du pratade om, det skapar ju också dåligt samvete som gör att det är svårt att prata om såklart. Mm. Även i våra grupper som vi har haft så har vi sett det. Mm. Har du några citat som du kan dela med dig av från våra anhöriggrupper? Just från den första gången när vi tog upp just ämnet våld och kränkningar. Då var det någon som sa: jag har aldrig upplevt något sånt i mitt äktenskap. Kanske sagt några hårda ord ibland, men det är ganska normalt. Aldrig gått till ytterligheterna. Någon sa: ja, det finns risker för detta, men inte i vår relation. Ingen fara i vårt förhållande. Ja, jag tror att den risken finns, men inte för mig. Vad tänker du, Camilla, när du hör de här citaten? Känner du igen det från dina samtal? Jag känner igen att man ofta börjar där. Ibland har jag anhöriggrupper och så. Att man börjar där för man vill liksom inte riktigt. Det är ett väldigt skamfyllt ämne det här. Sen om antingen jag tar upp att jag känner igen att det är många som brukar bli lite frustrerade och arga ibland och ta i hårdare än vad de vill eller så. Eller så är det någon anhörig som vågar beskriva lite som du har gjort här, Margareta, så brukar det plötsligt bli en helt annan diskussion. Då visar det sig plötsligt att alla har en hög igenkänning på att ja, den gången så skrek jag alldeles för högt och den gången så låtsades att jag inte hörde att han ville gå på toaletten för jag orkade inte, jag bara ville se färdigt det här avsnittet eller ja, vad det nu kan vara. Men att det kommer liksom fram mer och mer och mer. Så att jag tänker att det här som lite vi vill förmedla i Facebook och Instagram i andra situationer, så är det här den här bilden vi vill förmedla också när det gäller rollen att vårda. Att man vill vara en fin och god människa, det vill vi alla vara. Och att ta i för hårt eller att skälla på ens partner är skamfyllt. Det är inte det vi vill gå ut med, det är inte den bilden vi vill visa upp utåt och inte inför oss själva heller. För vi skäms ju själva med när vi gör saker. Mm. Så det börjar ofta där. Och sen visar det sig att det finns mycket, mycket, mycket mer. Som man bara inte har orkat. Kanske ens säga högt inför sig själv. Mm. Först. Mm. Känner du också igen det? Mm. Ja. Absolut. Mm. Du nämnde ju tidigare att det finns en definition för våld mot äldre. Och att du inte tänkte gå in på den. Men jag tänkte faktiskt läsa upp den. Även om inte det finns jättemycket forskning så finns det lite bra litteratur. En bok som heter Våldet går inte i pension. Kan jag tipsa om. Brottsofferjouren Sverige. Så den här definitionen, jag vill att ni vässar öronen lite. För det är många ord. Men jag ska försöka läsa tydligt. Våld mot äldre är en enstaka eller upprepad handling eller frånvaro av önskad lämplig handling som utförs inom ett förhållande där det finns förväntan på förtroende och som förorsakar skada eller smärta hos en äldre person. Denna handling kan vara fysisk, psykologisk, känslomässig, finansiell eller helt enkelt återspegla avsiktlig eller oavsiktlig försummelse. Då vi tog upp den här definitionen i våra anhöriggrupper så var som de första reaktionerna att det var en ganska omfattande definition. Väldigt få visste om att det faktiskt fanns en definition på just våld mot äldre. Så det var ju en nyhet som vi fick dela med oss av. Men också att, liksom att den innefattar även ekonomiska övergrepp och det här med avsiktlig och oavsiktlig försummelse.
Precis, ja. För att när vi fortsätter prata om det liksom mer konkret, pratade om i grupperna vad våld verkligen kan innebära då, och att någon började berätta, då var det ju flera som det här har jag varit med om, det här har jag gjort. Och bland annat så sa man, jag vet precis när det går över gränsen, när jag blir lite för sträng. Ja, jag själv tappar naturligtvis humöret ibland. Och någon sa också att min man är lugn och snäll. Det är jag som å andra sidan inte har lika mycket tålamod. Och kanske inte svarar honom på flera minuter ibland. Så, ja. Var det samma personer som har sagt citaten som du läste tidigare? Precis, jag tänker att ibland kan det ju vara just det här att det är så svårt att berätta på en gång. Men när någon annan berättar som du var inne på så då vågar man berätta att ja, men jag känner också det här. Frustrationen och ilskan, och ibland kan det också vara att man inte har sett det själv. Alltså att man kanske, ja just det här är ju att gå över gränsen också, vissa saker att man känner det. Men det var samma personer i samma grupp. Mm. Bekräftar ju det som du har upplevt också i ditt yrkesliv och vad du känner igen dig också, Margareta. Just ordet och begreppet våld, övergrepp och kränkningar, det låter ju väldigt hårt. Lite som du var inne på, att det låter som att det är liksom hårda slag. Men vi pratar ju lite mer här om kanske ilska och frustration. Och det tänker jag ju är helt normala reaktioner ibland. Alltså, man har ju ett stort känslospektrum. Men vad tänker du, Camilla, om liksom skillnaden mellan att det här att bli arg och frustrerad eller att rent faktiskt gå över gränsen för vad som är okej att göra? Och det är det här som förskjuts när man lever tillsammans med någon som man vårdar. Att när det är två, när man träffar en partner så hittar man ett sätt att leva sitt liv på. Man får liksom ett sätt att fungera på. Man vet hur man bråkar, man vet vad man retar sig på hos varandra, man vet vad man har att förvänta sig. Om en sen av sjukdom eller olycka eller någonting annat förändras i sin kognitiva förmåga, eller att man behöver vård i alla fall på något sätt av ens partner, då förskjuts liksom relationen. Plötsligt så kan man inte mötas i de här diskussionerna, eller man kan liksom inte reda ut saker på samma vis längre. Och man får inte som anhörig liksom delat ansvar i både hur man med konfliktlösning, i bemötande, hur man ska hantera liksom sitt hem, allting faller plötsligt på en person. Och då fylls man liksom på av trötthet, frustration, och man får liksom aldrig pysa riktigt. Liksom, det finns ingen att pysa tillsammans med. Och till slut så kan man vara så full så att man liksom exploderar och gör saker man skäms över. Så det här är ju ett våld eller en frustration som byggs upp för att man har hamnat i en livssituation som man inte har valt från början och som man inte är rustad för. Som man liksom inte vet hur man ska hantera riktigt. Och då behöver man hjälp i det. Man behöver paus, avlastning, känslomässig och praktisk hjälp och stöd på olika sätt. Och första steget är ju att söka hjälp antingen hos familj och närstående eller professionell hjälp. Vi var ju lite inne på det här med att liksom gränserna här flyttas för vad man ska härda ut. Man kan ju också som anhörig bli utsatt för våld av sin partner som är sjuk eller har en demenssjukdom exempelvis. Helena, har du några erfarenheter därifrån eller något som du vill berätta från på det? Ja, alltså det har vi ju sett just det här i grupperna, samtalen som vi har haft i projektet, att det är svårt och att det är förväntningar från samhället att man också ska kanske härda ut lite mer, att man ska stå ut med mer andra beteenden just för att ens partner kanske är sjuk, att det är därför som han slår. Vi har ju träffat en annan person som har sökt i vården för att man har skador som den sjuka partnern har åsamkat
Men att det blir liksom bortförklarat med att personen är sjuk och demens är sjuk eller och har en diagnos. Och ja, att det tas inte riktigt på samma allvar. Eller man förväntas även från vården ibland att hantera det bra. Och för sig själv också. Att man kanske flyttar gränserna. Att man tänker att det här borde jag klara. Han är ju sjuk eller hon är ju sjuk. Eller, och att man kanske tar på sig ett större ansvar. Eller man kanske skulle härdat ut annars. Liksom. Och jag tänker också att det krävs stor kunskap också hos den anhöriga. Och det liksom läggs också på den anhöriga. Att man ska inneha all kunskap om kanske sjukdom eller sjukdomsförloppet. Och symptom och agerande och sådär. Höga krav. Återigen, liksom, krav och förväntningar på den anhöriga att liksom kunna hantera situationen. För att på ett boende till exempel så har man, även personal kan ha svårt att hantera sådana här beteenden. Men då har man ändå strategier och man kan byta av varandra. Man kan be att en kollega Corinne inte klarar att hantera situationen. Men för en anhörig som bor dygnet runt så kan det ju bli det här. Man har inte den möjligheten till avlastning. Och kanske direkt nu när jag behöver avlastningen så kan man inte få den. Som Helena tidigare nämnt så är det flera anhöriga som berättar att de har gått över gränsen vad gäller verbala kränkningar gentemot sin partner. Att i samtalsgrupper eller anhöriggrupper, att när en börjar att berätta lite att om jag var nog lite väl arg den här gången, så börjar liksom flera pysa lite och så visar det sig att det är mer vanligt än man tror själv. Det vi inte lika ofta får höra är att man som anhörig har varit fysisk gentemot sin partner. Men vi vet att det förekommer. Och det är inte så konstigt egentligen att vi inte får höra mer om det här, för att det kan ju vara väldigt, väldigt skamfyllt. Och det är därför det är extra viktigt, tycker vi, att prata om att det här också förekommer. Och Margareta, jag skulle vilja be dig läsa en text som du har skrivit. Vad luktar det? Har du bajsat på det? Nu går vi till toan. Åh, varför kan du inte gå i tid? Jag avskyr att ta hand om detta. Jag vill inte det här. Jag nyper dig i överarmen. Varför måste du bajsa på dig? Du tittar storökt och frågande på mig. Jag ger order. Högljutt. Ta av dig kläderna och blöjan. Lägg blöjan i plastpåsen. Jag måste göra det. Det fungerar ju inte om du ska göra det själv. Torka in i duschen. Du tvålar dig så bra. Bajs överallt. Usch! Och vem är jag? Vad gör jag? Hur kan jag nypa dig? Du rår ju inte för det här. Jag vill inte torka bajs på min man. Nej! Jag vill gråta, men jag skriker istället och nyper dig. Vem är jag nu? Hur kunde jag bli en sån hemsk person? Skam. Så får man inte göra. Och jag har gjort det ändå. Nu är du ren. Här är handduken. Du torkar dig så bra. Kom ihåg att torka ryggen och benen också. Ny blöja på. Rena kläder. Skönt att bli ren igen. Hur mår jag? Jag vill gråta. Men jag kan inte. Skäms. Hur känns det för dig att läsa detta? Ja, det känns hemskt att jag har varit så här. Men jag ser mig själv. Jag ser mig precis hur det var. Han satt på toalettstolen och såg på mig med sina frågande ögon. Och jag ändå gjorde så här. Det är hemskt. Men man är på något sätt så dränerad och uttröttad och ja, jag vet inte hur jag ska förklara.
ensam i det här på något sätt. Och det är ju bara jag där, dygnet runt. Mm. I stort sett då. I alla fall kvällarna och nätterna är jag ensam. Avlastningen är ju fantastisk när den finns. Men den finns ju för lite. Så. Den här texten, vi vet ju att du skrev ju inte den texten då du levde tillsammans med din man. Nej. Kan du berätta lite mer liksom, om... Det här är så skamfyllt tror jag, så att man vill ju inte ens erkänna för sig själv att man har gjort det här och sätter det på pränt. Då blir det ju faktiskt väldigt riktigt och sant. Så det här är ju jättesvårt att släppa fram, samtidigt som det är viktigt för min fortsatta bearbetning nu för att gå vidare i livet. Så känner jag ju att det är det här jag behöver, men jag fick ju alltså order om att skriva ner det. Och då gjorde jag det. Men alltså det var ju på grund av det, och då bestämde jag, det är klart jag ska skriva det här. Det är inget självklart att man gör det. Det är skamfullt, skamfyllt, absolut. Det är det ju. Usch, säger jag. Ja, och det är väl också lite som vi var inne på tidigare, att just den här skammen gör att man inte pratar om det. Nej, precis. Att du är ju inte ensam om att ha liknande upplevelser. Mm. Och man kanske går och tror att man är själv om det här. Mm. Och det gör det ju ännu mer jobbigt att gå och bära på. Och kanske ännu svårare också att ta sig ur, söka hjälp, få hjälp att hitta strategier, att inte liksom hamna där, att man är så långt, alltså så slut att man inte liksom klarar att hålla tillbaka det här. Mm. Vad tänker du om liksom Margaretas berättelse och liknande berättelser? Hör du dem liksom, sällan, ofta anar du att de finns i större utsträckning, men att det hålls tillbaka? Ja, alltså, eller jag, Margareta har ju varit väldigt modig och delar med sig även offentligt, vilket jag tycker är fantastiskt, av sin berättelse. Min erfarenhet och min känsla är ju att det här är extremt vanligt att man går över gränsen, antingen både verbalt och fysiskt, med lite knuffar, med lite nyp, tar lite för hårt i armar och sådär. Just för att man är så trött och slutkörd. Många får ju inte sova, har ju inte sovit en hel natt, kan ju prata om år som det här pågår. Det här är ju liksom, om man har kognitiva nedsättningar så är det en kronisk sjukdom som försämras. Mm. Så att det kan ju vara, det är ju inte, vi pratar inte ett dygn, vi pratar inte en vecka, vi pratar inte en månad. Vi pratar år ut och år in som man bryts ner och inte riktigt får fylla på sin energi. Så att jag tänker att det finns ingen övermänniska som inte går över gränser. När man inte får sova, när man inte får äta och när man inte får fylla på sin energi, så går nog alla människor över gränsen förr eller senare. Mm. Och jag hör ju i mina anhöriga att när man väl vågar börja berätta så finns ju de här berättelserna. Men som du pratade om tidigare, det här med definition, man vill inte se sig själv som någon som är våldsam, men man känner ändå att man går över gränserna på ett sätt som man inte skulle ha gjort om man hade levt i sin relation och båda hade varit friska, så att inte det här inträffat, utan det liksom handlar om att man inte i tillräcklig mån får avlastning och paus från vårdsituationen. Det som är intressant också med det här, att det är ju personer som kanske inte har någon våldshistorik tidigare, men som ändå liksom hamnar i och beter sig på ett sätt som faktiskt ingår i definitionen för våld. Mm. Vad man inte får, att man blir så pressad. Och det var lite det jag var inne på nu, med liksom vad är det som gör att man ändå kan råka hamna där. Mm. Och det nämnde du nu, liksom långvarig sömnbrist, avlastning. Om man inte får tillräckligt med avlastning och den här stressen. Ja, jag tänker med sömnbrist och så. Jag tänker på när man har små bebisar. Då får man inte sova. Mm. Men då går ju det här. Då vet man att snart växer han eller hon, den lilla bebisen, och kan mer och mer. Och jag får sova mer och mer. Här blir det precis tvärtom. Det är en sån sorg för att det går åt neråt. Han kan mindre och mindre och mindre.
Och jag, när man är så här gammal så har man ju, ja, det här att vakna på natten. Jag tror när man är ung så kanske man klarar den här sömnbristen lättare också faktiskt. Så det är också svårt i det här att man vaknar lätt för att man har en vuxen bebis bredvid sig. Mm. Och det dränerar dig. Jag tror att man blir mer trött när man är äldre än när man är ung och har en liten bebis. Om man jämför med det där. Att då får man inte heller sova. Men där har du en utveckling åt rätt håll. Mm. Och nu är det sorgen också. Mm. Just det. Och det här blir vi att det blir bara sämre och sämre. Och hur långt fram och hur länge ska jag ha det här? Det vet vi ju inte. Det är så individuellt också. Hur många år det blir, som du sa. Många år. Och den här ovetskapen. Ovetskapen, ja. Och så hur länge ska jag ha det så här? Mm. Kan också liksom trigga på tålamodet. Ja. Och göra att situationen blir mer ohållbar. Ja, förstås. Att man blir mer trött av det, ja. Mm. Mm. Jag skulle vilja att du läser en anteckning till som handlar lite om just det här med orsaken till att man råkar göra saker som man inte vill. Mm. Varför är jag så arg? Besvikelse över sjukdom och att vår pensionstid inte blev som vi hade tänkt oss. Du är nöjd och glad över det liv du har. Men inte jag. Jag ville mera. Prata, ha intressanta samtal om livet, jorden och meningen med allt. Jag är arg. För jag vill inte ensam ta allt ansvar, alla beslut. Jag vill ha en livspartner som är varm, kärleksfull och som jag kan föra samtal med. Jag vill inte vara mamma åt min man. Påminna om allt. Jag vill vara fri. Men inte ensam. Jag blir så arg. Besviken över att du inte är den du var en gång. Den texten tycker jag också kapslar in mycket av liksom det här som kan pågå inombords. Mm. Både i hjärnan och hjärtat och själen. Och som kan... Ja, men så har jag varit en pusha där liksom dit ut till gränserna. Mm. När du blickar bakåt, vad tror du att du hade behövt för stöd för att kunna hantera din situation på ett annorlunda sätt? Ja, mer ensamtid, mer vara med mig själv tror jag för att hämta energi. Alltså, nu hade jag ju det var ju fantastiskt när jag fick dagverksamheten. Men det var alltså inte tillräckligt för att hinna hämta tillbaka. Ja, för en liten stund. Men sen... jag skulle kanske ha tidigare använt det här korttidsboendet som jag gjorde. Men så kom ju pandemin för mig som var då... gjorde att jag inte kunde lämna. För jag ville ju inte att min man skulle få corona. För det fanns det på det korttidsboendet. Så det skulle jag ju absolut ha använt och det kan jag rekommendera. Man måste ha lite längre tid, inte bara några timmar och dagtid utan dygnet runt för att sova också. För att få tillbaka så du inte går över den här gränsen. För att det är ju tröttheten som gör att du blir sådär hemsk. Du behövt att någon hade sagt det till dig? Ja, men alltså... Det är svårt att se själv. Ja, jag hade ju stå och hjälpa dig Camilla med att du sa nu är det kanske dags. Mm. Och nu, du sa ju det flera gånger. Men det här att överge och jag ska orka, jag får kämpa lite till. Men man ska nog inte vänta för länge med att ha ett boende. Men det är jättesvårt att veta när. Det är jättesvårt att veta när. För man vet ju inte heller hur fort förloppet går och när sjukdomen inte finns mer och han dör. Alltså det vi vet ju inte. Hur länge ska jag ha det här livet? Men det är ju också det här att jag ställer mig i kö i augusti
Och han fick vårdboende i februari året efter. Och då har man ju 3 månader egentligen. Men det blev ju, det är ju köer som sagt. Så det blev ju också det här att kämpa längre än vad jag kanske hade orkat till. Men då hade vi ju ändå kommit överens. Eller ja, du var ju gett mig, nu är det dags Margareta, nu tror jag. Mm. Och det kände jag ju att de där orden, det betyder ju jättemycket. Att man måste ha någon som säger det till dig. Att förstå att man inte ska orka. Mm. Eller kan orka. Mm. Just det. För det där är nöd och lust. Det är ju frågan då. När nöden blir så stor så att det inte finns någon lust kvar. Då ska du inte vara ensam i det. Det är ingen som klarar att vara ensam. Nej. I den situationen heller. Mm. Hur upplevde du första gången någon nämnde det för dig att fundera på särskilt boende eller växelvård, korttidsboende? Det finns ju olika avlastningsvarianter. Ja, nej, det var svårt att tänka att han skulle... För det är ju det här att man inte vill överge. Det är faktiskt, det sitter väldigt långt inne. Mm. För det har vi också hört, att det är just det här... Ja. Nej, men alltså det känns nästan kränkande att någon föreslår det. Men sen i efterhand kan man se att jag hade ju behövt det liksom. Att det hade varit bra. För båda. Men, ja. Mm. Och det är väldigt viktigt att man får det till så att någon talar om det för dig. Att det här handlar ju inte bara om att du ska orka, utan den andra personen ska ju också stå ut med dig som livspartner. Han kanske mår bättre av att komma någonstans där de är lite trevligare. Än att du skriker och gapar och är otrevlig hela tiden för att du är uttröttad. Mm. Så att visst. Och det skulle jag vilja också bekräfta både från tidigare yrkesliv inom äldreomsorgen men också våra anhöriggrupper nu. Att flera som berättar att liksom nästan närheten till sin partner har blivit starkare efter att ens partner har flyttat till ett särskilt boende. Och i en relation där den ena partnern var våldsam och nu har flyttat till boende så har ju det här våldsamma beteendet, det har ju upphört. Mm. Och det är väl lite för att det kan väl finnas många olika förklaringar till det, men det har åtminstone gjort att det här paret kan umgås på helt andra villkor och vara mera som ett kärlekspar igen, eller vad man ska kalla det. Just att dynamiken mellan dem har förändrats igen tillbaka på något sätt. Absolut. Man inte måste leva tillsammans hela tiden med de här. Mm. Nej, det är ju absolut så. När man slipper att ta hand om de här tråkiga sakerna med någon som bajsar på sig och ta hand om den biten. Utan bara vara i det här trevliga, gå ut och gå och fika ihop och göra saker som ute i skogen och cykla gjorde vi. Då var jag ju snäll. Jag behövde ju inte vara här mer. Mm. Så visst, då blev det ju en annan närhet och jag kunde krama honom. Och vara lite mer i min... Även om det inte var samma kärlek som det var en gång när han var den han var. Det var ju inte den personen. Mm. Men ändå så kunde man känna en ömhet för honom. Just det. Mm. Vi har ju pratat lite om just det här med hur man kan gå tillväga om man som anhörig upplever att man är i gråzonen ibland. Men om man vänder det och som anhörig blir utsatt för våld från sin partner. Jag vill vända mig till dig Camilla. Mm. Hur kan man göra då? Dels handlar det om då på vilket sätt, om det är en akut situation som jag blir utsatt för våld eller sexuella övergrepp eller någonting sånt som är hotfullt, då ska jag göra som i vilken situation som helst, ringa 112 och be om hjälp. Så antingen en polis kommer och hjälper till och liksom stilla situationen, eller om det behövs en läkarbedömning för att se om det kanske behövs en akut inläggning på sjukhus. Det finns ju tvångslagar och så också om man är utåtagerande och till skada för sig själv eller andra. Om det mer är på en nivå så att det inte är akut för stunden, så behöver jag ju ändå söka hjälp för både min skull och för den personen som är utåtagerande. Dels så kan jag söka medicinsk hjälp genom den vårdkontakt som jag har för att se om det behövs antingen en medicinförändring som kan ske genom öppenvård, eller om det kanske behövs en inläggning för medicinjusteringar på sjukhus eller så. Och dels så tänker jag att man ska kontakta kommunen för att få råd vad det finns för
för avlastning att få, både för mig och för den som är sjuk. Det finns ju, som du har nämnt förut, dagverksamheter, det finns hemtjänstinsatser, det finns olika former av växelvård och korttidsboende och så. Så att man får liksom stöd och avlastning i vardagen. För ingen ska ju behöva vara utsatt för våld, oavsett om jag är anhörigvårdare eller om jag är liksom den som är sjuk. Så ska det ju inte vara våld åt något håll. Så jag har rätt att få samma stöd som i jag har annars, så att säga. Och så kontakta kommun och vårdinsats eller vårdinrättningar för hjälp och stöd. Så jag tänker utifrån det vi har sett i projektet också, tänker jag att det kan vara bra att själv som anhörig reflektera lite över sin situation och vad kan jag stå ut med och vad vill jag stå ut med och vad går de gränserna för hur jag klarar av liksom, att se sig själv utifrån på ett annat sätt kanske och få upp ögonen för det. Och kanske också tidigt tänka på det här med avlastning, att jag kanske behöver avlastning om jag känner att det är i gråzonen där. Och att kanske även våga tidigt i sjukdomen kanske ta upp frågan med sin partner. Hur gör vi om det värsta händer oss, om det här blir sämre och sämre, och hur ska jag hantera det och hur och prata med sin partner om det helt enkelt, eller våga ta upp det. Har vi också hört att det har varit en trygghet att i efterhand känna att men vi har pratat om det här nu. Så nu, då har man ett stöd i det liksom, att nu behöver jag ta den här avlastningen, och tänker att det kan också vara bra. Mm. Hur ska man göra om man som yrkesprofessionell eller i ett ideellt uppdrag eller kanske som medmänniska också möter en anhörig? Och man kanske undrar hur det är. Liksom, ska man fråga eller är det för liksom, är man för på då? Eller? Vad tänker du? Jag tänker att fråga blir ju, alltså jag tänker de allra flesta av oss människor, vi, om någon frågar på ett vänligt och inkännande sätt och visar jag frågar dig för att jag bryr mig om dig, då blir vi sällan arga. Så våga ta upp ett samtal. Sen behöver man ju kanske inte börja med slår du din man eller förstår du liksom så, utan men att man hur mår du, hur är det med dig, hur har du det, vad kan jag göra för att du ska få liksom få det lite drägligare i din tillvaro, att man liksom pratar kring det, öppna frågor och delar med sig och visar att jag vill finnas, jag vill lyssna. Det blir sällan fel, även om man inte säger exakt rätt frågor eller uttrycker sig exakt rätt, så frågar man med hjärtat så blir det sällan fel, det är min erfarenhet. För då får man ju ställa om frågorna i så fall. Och blir någon sur, då får man be om ursäkt och säga ursäkta, det var inte meningen att kränka dig. Jag bryr mig bara om. Och så får man backa, det är ju inte värre, tänker jag. Och så kanske den personen går dit och pratar nästa gång ändå. För om någon ändå har börjat ställa frågor till en, även om man inte är redo att svara just då, så kanske man är det längre fram. Och då vet man, men den personen frågade ju faktiskt mig en gång. Nu kanske jag kan vända mig till hen och höra lite och få lite råd och tips och sådär. Så fråga med hjärtat så blir det aldrig fel, det tänker jag. Våga fråga helt enkelt, fråga. Vi med. Ja. Mm. Ja. Mm. Så det är väl olika om man är själv då, som anhörig. För jag vet ju att jag pratar ju och berättar för mina vänner och släktingar och så. Och han har gjort så här och här och det är något konstigt som händer och sen min väninna, hon sökte ju faktiskt och läste och hon kom fram då till att hon trodde att det kanske kunde vara en demenssjukdom. Så då var ju hon som bad mig att söka hjälp. Just det. Och det är jag jättetacksam över. Men jag var väldigt öppen i det här. Så det är jag tacksam för. Men det var väldigt svårt att ringa och be om hjälp. Tack så jättemycket. Tack Camilla. Margareta, jag skulle vilja be dig runda av den här föreläsningen med en sista anteckning som både är lite tung men kanske också lite upplyftande mot slutet. Kära Margareta,
Nu har du kommit till en återvändsgränd. Dränerad är ordet. Ilskan och det hemska, aggressiva beteendet har tagit över. Och du mår bara dåligt. Ja, du mår dåligt inombords av att inte bete dig lugnt och sansat. Inga ömhetsbetygelser visar du. Och det mår varken du eller han bra av. Hjärtat värker. Kramp i bröstet. Gråt innanför ögonen som ej kommer ut. Nu måste tid för återhämtning ske. I annat fall tippar det över. Och det blir bara tråkigt, sorgligt och beklagligt. Lugn och ro. Tid för roliga saker behövs nu. Ta hand om båda med kärlek, ömhet och glädje. Glöm ilska, sorg och hat och känslokyla. Tänk skidåkning, promenader, dansa, cykla och skratta. Gör det som ger glädje och värme. Mm.